Sen, jag ska spela in en kort introduktion till begreppen determinism och fria vilja. I kursen filosofi 1, momentet metafysik, meningen med livet. För det första så finns det två sätt att betrakta vad som orsakerna till vad som händer i världen. För det första så kan man tänka sig att allting som sker har någon typ av orsak. Ungefär som här kommer Big Bang och så händer det någonting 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 och så vidare tills vi står här idag. Och det kan vara till exempel, för att ta ett exempel i naturen, kan det vara vädret. Det finns, kan vi tänka oss, alltid en orsak till att vädret är som det är. Oavsett om vi kan förstå alla orsaker eller inte, så kan vi ändå förstå att det kan finnas orsaker. Trots att vi inte kan kartlägga och förutsäga vad som kommer hända. Det är inte samma sak. Det finns något som heter fatalism. Det betyder i princip att det finns en tanke med allt som händer, en slags plan för allt som händer. Och att det kanske på något sätt går att förutsäga, eller hade gått att förutsäga exakt allting. Men det är inte samma sak som determinism. Determinism menar inte att det nödvändigtvis finns en tanke eller medveten plan med allting. Utan bara att allting har en orsak. Oavsett om vi kan förstå den orsaken eller inte. Ett annat exempel kan vara om jag kastar en tärning så upplever jag att det är slumpen som avgör hur tärningen landar. Men man skulle kunna säga att det är faktiskt olika typer av naturlagar, tyngdlagen och friktion och materiens krafter som bestämmer var tärningen ska landa. Men jag upplever det som så svårt att förutsäga så att jag kallar det för slump. Men det är egentligen inte slump, utan det finns någon typ av invecklad förklaring. Eller om jag skulle ta 1 000 miljoner sandkorn och kasta upp i luften så skulle de ju landa sannolikt med styrt av tyngdlagen och tyngdkrafter och olika orsaker. Fast det skulle vara väldigt svårt för mig att förutsäga exakt hur det skulle landa. Eller om jag spränger biljardkloten i biljard så studsar de runt på biljardbordet. Till synes slumpmässigt, men det är ju inte slumpmässigt kan man tänka då. Utan allting har en förklaring. Samma sätt som tänker sig deterministerna att det är med allt i kosmos och världen. Även människan. Men det som existentialisterna gör, om vi tänker oss att här styrs allting. Det är att de plockar ut människan ur den här deterministiska världen. Och menar att just människan är unik. Just människan är inte definierad av en rad orsaker, enligt vad deterministen säger, eller känslor, starka passioner, så här. Utan människan har det de kallar för fri vilja. De menar att det inte är riktigt samma sak som vilja, för även en determinist kan säga att vi har en vilja som är en produkt av tidigare orsaker och så där. Men existentialisterna går längre och säger att vi har en fri vilja, och den här fria viljan uppstår ur ingenting. Här någonstans finns det någon slags fri vilja som kanske påverkar nästa beslut och nästa beslut. Och den fria viljan är inte en produkt av vad som har hänt här. Den är i den bemärkelsen oförklarlig. För det är samtidigt så att vi finner oftast förklaringar och kunskaper och system. Vi bygger system av orsak och verkan. Så funkar programmering, så funkar vetenskapliga hypoteser, så funkar simuleringar och datorer. På det sättet, om man kapar det här orsakssambandet, så brukar man antingen då tänka sig att då är det slumpen. Men det menar inte existentialisten att det är bara slumpen. Slumpen är också höljt i dunkel, oförklarlig faktor. Utan det är just fri vilja. Vi fattar ett beslut från ingenstans och bestämmer oss för någonting som sen kan generera beslut baserat på den vilja som den här fria viljan har skapat. Det här som skiljer oss då från naturen gör att vi kan vara sanna och falska. Vi kan leva ett sant eller falskt liv, ett äkta eller oäkta liv. Vi kan i någon bemärkelse vara också onda och goda då. Och hur får de till det, existentialisterna, utan att fastna för mycket just existentialismen här?
Jo, de menar att när vi bestämmer våra val, när vi fattar våra beslut, så tänker vi tvunget också utifrån hur vi skulle vilja att alla skulle ha bestämt. Det vill säga ungefär som Kants kategoriska imperativ. Man ska handla så som man visar upp i allmän lag. Ungefär som att vi tänker oss att vi stiftar någon slags lag för hur vi anser att man bör besluta i den här situationen, i det här dilemmat. Och vad är plus och minus med determinism kontra fri vilja nu då? Fördelen med fri vilja är ju att det möjliggör ju tankar om gott och ont. Tankar som vi inte skulle tillskriva djur eller natur eller väder. Men som vi faktiskt med hjälp av tanken på fri vilja och att vi har ett yttersta ansvar för våra handlingar och att vi som har skapat dem, vi som har själva uppfunnit på något sätt oss själva, som små gudar ungefär, nästan, möjliggör ju etiken då. Alltså att yttersta ansvar för de handlingar vi fattar. Om vi tänker oss determinismen å andra sidan, alltså nackdelen med fri vilja kan ju vara att vi säger nu att vi har fattat beslut som vi uppfattar bevisligen har skett under stark psykisk press eller psykisk sjukdom eller utpressning eller genom en extremt svår uppväxt eller total fattigdom och så vidare. Då är det ju lite hårt att utifrån fri vilja säga att jaha, du har valt att bli hemlös eller du har valt att bli massmördare eller du har valt att bli det ena eller andra, begår det ena eller andra brottet eller lever i misär, fullt liv, ett liv fullt i misär. Och det blir lite hårt och krasst då, utifrån tanken på fri vilja, att inte att ställa människor ytterst ansvariga för sina liv då. Det kan ju vara en nackdel med teorin om fri vilja. Fördel och nackdel med determinismen skulle jag säga att en fördel med determinismen är att det kan ju faktiskt ses som en fördel att människor inte är rimligtvis ytterst ansvariga för sina handlingar, utan att de just är begripliga utifrån tidigare händelser. I psykologi är det ju vanligt att man pratar om de här viktiga faktorerna, arv och miljö, att människor mer eller mindre är produkter av sin arv och miljö, sina val, fast de i sig produkterna av hur de har växt upp och hur de har fostrat sig. Det gör ju att världen blir väldigt begriplig, människor blir begripliga. Det är en grund för beteendevetenskap, att vi tänker oss att vi kan förklara och förstå, förutsäga beteenden, social ingenjörskonst. Allt handlar bara om att knäcka de här koderna och förklara komplicerade orsakssamband för att förstå och förutsäga människors beteende. En känd determinist, Skinner, han menar att, som ligger bakom behaviorismen, han menar att det är onödigt att straffa människor i fängelse. Det är bara vidskepelse i princip, eller naiv inbillning. Människor som begår brott ska istället fostras och med positiv förstärkning i någon form av uppfostringsanstalter istället. Det är liksom, människor är inte onda och goda. Människor har bara lärt sig fel eller kan lära sig rätt, så att säga. Baserat på tidigare händelser. Nackdelen med determinismen blir just att det just inte heller går då att prata om ont och gott. Som för oss ofta känns märkligt, eftersom vi trots allt ofta resonerar i termer av att människor har ett ansvar och vi förväntar oss att människor tar sitt ansvar och står för sina handlingar. I vardagstal tänker man ofta i termer av gott och ont. Och de här två lägren, deterministen kontra fria viljan, är ju inte så att det ena har bara rätt och det andra bara har fel eller tvärtom, utan de har sina goda argument och de kommer sannolikt alltid argumentera mot och för varandra genom världshistorien. Så att det vi kan göra är att försöka sätta oss in i och förstå och tolka argumenten från båda håll och sen välja någon slags ståndpunkt som vi anser var mest rimlig då. Det var lite kort om determinism kontra fri vilja. Sartre är exempel på Simone de Beauvoir, Heidegger, Kierkegaard, en tidig existentialist. Det här är exempel på existentialister som man kan titta lite mer på. Inom determinismen finns ju till exempel då Skinner och flera tidiga utilitarister lutar också åt determinismen, där man menar att just för att vi kan förutsäga händelser gör att vi också kan
fatta de beslut som i långa loppet maximerar lycka. Eftersom det är möjligt att förstå och förutsäga vad som kommer hända. Så den passar ganska bra, determinismen passar ganska bra ihop med utilitarismen. Och man kan väl grovt förenklat säga att determinister tenderar att vara mer åt materialism och de som betonar fria viljan betonar mer vissa sidor av idealismen då. Lite förenklat. Ja.